Vid tillståndsminimering är idén att vi vill förenkla vår tillståndsgraf så att vi får färre tillstånd. Och när vi gör det här så består det av två steg. Det första steget är att göra om grafen så att den är nåbar. Det vill säga se om det finns några tillstånd som man inte kan komma till. Så när vi tittar på grafen vi har given här så ser vi att om vi startar i tillståndet S0 som är vårt tillstånd och följer alla pilar därifrån så ser vi att vi kan komma till alla tillstånd förutom S3. Det finns alltså ingen pil som går till S3. Alltså är det ett onåbart tillstånd. Det betyder att vi kan strunta i det här tillståndet och helt enkelt stryka det från vår graf. Och på samma sätt så kan vi då stryka det från vår tabell som vi har till höger som är bara en annan representation av vår tillståndsgraf fast i tabellform. Så efter det här första steget så har vi då något som kallas för en nåbar graf. Det vill säga att vi kan nå till alla tillstånd i den. Efter det så är idén att använda en algoritm som kallas för RF-algoritmen för att faktiskt hitta ekvivalenta tillstånd. Det vill säga se om det finns två eller fler tillstånd i den här grafen som är ekvivalenta. Och det man menar med ekvivalenta tillstånd är sådana tillstånd som beter sig på samma sätt som något annat. Det vill säga att man kan slå ihop de här tillstånden eftersom de endast har samma beteenden då. Så när man gör RF-algoritmen är det oftast lättast att titta på tabellrepresentationen till höger av vår tillståndsgraf. Första steget är att gruppera tillstånden efter deras utsignalfunktion. Och om vi tittar på tillståndet S0 så ser vi att den kommer ge utsignalen 1 när vi får in signalen 0 och utsignalen 0 i det andra fallet. Medan till exempel tillståndet S1, då har vi en annan utsignalfunktion för där har vi utsignalen 0 respektive 0. Så i första steget så delar vi alltså upp tillstånden efter det här och S0 var i det här fallet unik. Så den sätter vi en ensam mängd så här eftersom den hade en utsignalfunktion som inte var lik någon av de andra. Medan de övriga tillstånden S1, S2, S4, de hade samma utsignalfunktion, alltså lägger vi dem i samma mängd. I nästa steg i algoritmen, säga P2, där går vi vidare och tittar istället på beteendet vid olika insignaler. Så till att börja med så behåller vi den här grupperingen med S0, för vi vet redan att S0 har haft något unikt beteende, det kommer aldrig ändras, så S0 kommer alltid vara ett ensamt tillstånd nu. Däremot om vi tittar på de andra tre, S1, S2 och S4, och så börjar vi att titta vad som händer när vi skickar insignalen 0 till de här tillstånden. Det vi ser då är att för S1 och S4 så kommer vi hoppa till tillståndet S2, medans för tillståndet S2, ja, om vi skickar insignalen 0, då hamnar vi istället i tillståndet S0. Så deras beteende skiljer sig här, va? Alltså ser vi direkt att S2 kan inte vara i samma grupp som S1 och S4. Så det vi gör då är att vi flyttar ut S2 till en ensam mängd. S1 och S4 verkar det däremot bete sig likadant för insignalen 0. Om vi sen går vidare och tittar på insignalen 1, då ser vi att S1 och S4 hoppar till tillstånden S4 respektive S1. Men hittills, om vi kollar i förra iterationens P, då såg vi att S1 och S4 tillhörde samma mängd här. Det vill säga, vi kan inte skilja på de här beteendena riktigt än. Det vill säga, det verkar som att S1 och S4 fortfarande på något sätt beter sig likadant. Alltså behåller vi S1 och S4 i samma mängd. Vi går sedan vidare till nästa steg i algoritmen. Och återigen, S0 kommer vara ett ensam mängd. S2 är också en ensam mängd nu. Och nu är frågan, kan S1 och S4 fortfarande vara kvar i samma mängd? Och det vi gör då är att vi börjar med att titta på dess beteende vid insignalerna. Så i insignalen 0 ser vi att S1 hoppar till S2, S4 hoppar till S2. Det vill säga de har samma beteende. Och tittar vi istället på insignalen 1 så ser vi att S1 hoppar till S4, S4 hoppar till S1,
Men återigen, om vi tittar i förra iterationen, S1 och S4 tillhör samma mängd här. Alltså betyder det att vi fortfarande kan behålla S1 och S4 i samma mängd för att deras beteende var lika. Och nu ser vi att P2 och P3 är likadana och då är algoritmen klar. Så fort vi hamnar i ett fall där två iterationer får samma värde, det vill säga samma mängder, ja, då är algoritmen färdig och då har vi hittat vår minimerade maskin. Så i det här fallet, det här resultatet betyder är att S1 och S4 kan vi slå ihop till ett enda tillstånd. Det vill säga S1 och S4 är ekvivalenta tillstånd. Så när vi har gjort det här kan vi nu skriva upp en ny sån här tillståndstabell för den här maskinen när vi har gjort de här och hittat de här ekvivalenta tillstånden. Och den kommer då bli lite enklare jämfört med hur den var tidigare. Så vi har fortfarande kvar tillståndet S0 och det var oförändrat. Men vi har nu slagit ihop tillstånden 1 och 4 till ett nytt som jag har valt att kalla S1-4. Och vi behöll tillståndet S2. Och när vi fyller in den här tabellen, ja, då tittar vi helt enkelt på vår gamla tabell. Och istället här för att hoppa till S4 så hoppar vi nu till vårt nya ekvivalenta tillstånd S1-4. Behåller samma utsignal. Och för insignalen 1 så blir det samma grej att där hoppar vi också till vårt nya tillstånd S1-4. För S1-4, ja, då har vi beteendet S2-0 respektive S1-4-0. Och till sist för tillståndet S2 får vi S00, S20, det vill säga den oförändrad. Om vi vill kan vi också rita upp det här som en tillståndsgraf och då kommer den se ut så här. Och nu har vi alltså hittat den minimerade tillståndsgrafen.